Vad är det här då? Det där är Balusers Klan 4. Okej. Vad är det med hans grej? Han kör alltid Lucina. Lucina mot... Okej. Jag vet inte. Ja... Ja... Bam! Och han kör Ryu. Pam-pam! Han kör bananskinne för sig, så jag måste fixa. Banana! Och kör röda skinne. Kör Joken! Första socken, holy moly. Bara 36%. Han verkar kunna Lucina matchupen eller mycket, eller bara frysa mig inte fattar riktigt hur det funkar med Lucina här. Oj, oj, oj. Presenten är väldigt lika, men kommer han ju upp en hel stock. Han är bra på att recovera med Rio, det är väldigt snyggt faktiskt. Oh, han parryar shipbreaker! Vem är det här? Oj, oj. Okej, down smashen får honom. Okej, det gjorde bra damage. Landa med den där, oj. Kändes inte alls safe, men det funkade. Ryu kan punisha ganska bra. Down smash. Intressant. Väldigt lika. Han är fortfarande kvar i det här. Han täckar. Oj, oj, oj. Han F-smashar. Aj, aj, aj. Blev nästan träffad av neutral beam. Ja, F-smashen var fan hård. Men det är bra damage alltså. Så snyggt. Oh! Ja, det borde vara game va? Aj, aj, aj. Down smash, focus punchen. Men det gick inte så bra. Jep. Nej, men den finns inte. Tack så mycket. Va? Jag är sämst på stream här. Bara att jag är bäst på att kommentera, men... Nej. Ja. Jag frågade honom, är det här din riktiga tag? För jag ville ha det på, jag skulle göra cheats-grejer. Och han sa ja, vill inte vara riktiga tag. Vadå cheats? Vi har lite statistik i Google Cheats. Och då vill ha vad namn och sånt. Det lät fel bara. Eller, vi kör alltid. Det är roligt. Lycka till. Tack. Nu blev det rätt här. Vi får tacka Smixtape. Alla i chatten, tacka Smixtape, är så snälla. Han är grym på att fixa en namn för spelare. Tänker som Wilmer gått till Captain Falcon nu. Tror han har mer experience på Captain Falcon faktiskt. Och väldigt lika, jämnt. Är väldigt intressant vem som kommer få första socken, för jag tror det kan påverka väldigt mycket vem som kan ta gamet. Momentum. För jag vet att... Oh, kom han för det med sin... movet. Hans snurr-snurr-move är ju livsfarlig. Oh, fast han var redo! Och får F-smashen och dashdansar. Med Captain Falcons dashdans är inte snygg. Down smash. Katsunetsu eller vad det heter. Bra damage, bra kontroll. Focus punch för att komma ur det. Han spammar en masher nästan, men nej det är det inte.
Oh, du träffade. Det här kan bli en reversal. Får ut sin projectile. Du träffade av Falcon Kick. Och han får killen. Wow, missile beam. L-bollen. Oh, L-bollen multi-hit, konstigt nog. Oh, kunde fått lite mer damage där. Kanske lite greedy. Nu är det jämnt igen, sista stocksen här. Betydligt större skillnad nu mellan att köra Lucina och Captain Falcon. Så här verkar han i alla fall ha bättre koll. Oh, bra damage här. Han väntade, han försökte få någonting där. Oj, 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 oj. Ollalol. Game 2 till 11 tittare eller skor. Det är inte blir ju när det är Captain Falcon. Ett lika. Får se ifall de Ryu. Ryu, ja. Ja. Jag testar. Ja. Gick in i game och sen funkar det bara. Magiskt. Ska jag testa. Va? Inte för den där. Det var mest för jag bara hade grejer över. Det tar ju i toban om några minuter. Jaha! Var det då? Oj, då var det svårt. Snart kommer sidebeam här, kolla. Spoilers, vad fan? Jag som satt under. Tyvärr kommer inte Shoryuken att döda här, men nästan. Ja, jag är tyst här nu. 10 tror jag. Ja, 10. Oj. Missat väl downaren, men upp, ja fan. Dödade inte riktigt. Här är läskigt, va? Jag skojar. Okej. Jag vet inte, jag har inte kollat. Jag kollade där. Jag vet inte vad som händer när jag försöker spoila där. Ja, exakt. Jag säger det när du dyker upp på stream, men de på stream kommer höra 10 sekunder efter. Som vad fan snackar han om? Ja, jag kan bästa om jag får kolla här så. Ja. Jag säger bättre på att han kommer se det om 5 sekunder. Ja, det är 7 sekunder. Snart kommer Serbi. Han kommer vara på andra sidan och sen Serbi. Nej! Nej! Åh nej! Åh nej! Ja, det var bara synd att säga. Ja. Stämmer. Jag vet det. Mm.
Det var det de valde, jag vet inte Mattias. Ja, där har vi nu. Aha. Intressant. Wow! Vi får ju inte riktigt killen för, men bra damage. Oh! Damn! Han är fan redo. One pound! Det var en bra, bra F-smash. Alltså. Nej, jag kan förlora stocken. Jag fick lyckades faktiskt träffa downen. Intressant. Bra damage. Okej. Okay. Oh, wow! Han kan någonting. What the f... Okej. Okay. Han kör han! Pew till... Wapam! Jag tror... Det kändes inte true. Det är också true. Den där dödade nästan. Oh, grab. Vad gjorde han där? Han kanske förlorar gamet för det. Jag ska vara den första Vad bra att du kom ut. Ja, det är bra att ni kommer ut när det kommer upp på screen. Det var nära att du kom ut i dörren precis innan du var. Jaha, den är delay. Men du skulle